Stjärnorna firar och blixtarna jublar. Så kommer denne man mot ringen. Och lyssna på jublet. Oj, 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 oj. Nu har vi Superfight number 3. Nu har vi en av aftonens höjdpunkter framför oss. Vilken stämning. Här kommer Jörgen Kryt. Det ska bli spännande. Känn på det. Ja. Kokande Globen. Och återigen, hela publiken står på jublet. Här kommer han, passerar alldeles bakom oss, på väg upp för trappan. Känner in repen. Ja, det här är underbart. Vi får hoppas att inte regeringen förbjuder det här. Nej, det att låta så... våra svenska killar få fightas på hemmaplan. Det är så tokigt och så korkat hela det här resonemanget att man blir riktigt, riktigt ledsen. Ja. Men med... den så kallade idrottsminister vi har i detta land, ja förlåt, han är idrottsminister. Men han gör inte sitt jobb, han gör precis fullständigt 100 iskalla procent fel. Mannen vet inte vad han pratar om, han vet inte vad han håller på med. Och detta är helt, helt galet. Det är dags för honom att kasta in handduken. Ärligt talat, han borde gå. Ja. Så kommer det en legend i sin egen tid. François Botha, den vita buffeln. Han har gjort en magnifik karriär i professionell boxning. Som ledde ända upp till ett antal titelfighter. Han till och med lyckades vinna en. Men han i Tyskland slog Axel Schultz och var världsmästare en hel dag. Ja, just det. Tills de kollade dopingtestet efteråt och visade sig att han har petat i sig någon hostmedicin som var alldeles galen. Och han blev av med titeln. Ja, han blev det. Bältet och hela rubbet. Ja. Men han kämpade sig tillbaka igen och ja, ni vet, han åkte dit mot Mike Tyson. Ja. Gick på en klockren snyting, en enda klassisk knockout-pärla och stod upp i femte ronden mot Tyson. Ja. Men gav ändå inte upp utan Nej. Tog sig upp till VM-fight mot Lennox Lewis. Men då blåstes han ur ring. Ja. Vad man kan säga om båten, han kommer ju alltid för att fighta. Och det blir alltid action i ringen med honom. Och ärligt talat, din bedömning av honom sen han då i relativt hög ålder gav sig på det här. Har han lyckats att transformera sig från proffsboxare till K1? Han har gjort det nu efter några matcher. Han mött ganska stora namn. Men första matcherna, då hade han ju stora problem med sparkarna och så här. Vi sa han igår på presskonferensen, så sa han det att första match eller tävlingen, turneringen han var med i då, så trodde han att han bara kunde gå och hämta pokalen för att liksom han tyckte att det... Men sen så blev han träffad av lite low kicks och sådär och då var det inte lika kul längre. Men jag tror att han har anpassat sig bra. Liksom. Han har fått lära sig den hårda vägen, tagit några hårda sparkar mot benen och så vidare. Men han har ju nyp i nävarna. Och... Han verkligen tar in Håken. Ja. Han har jobbat som attan på att fånga med sig publiken och han tar tid på sig. Han är en riktig stjärna. Man såg på presskonferensen också vilken utstrålning han hade som person. Ja. Det är helt otroligt. Han gillar det här. Titta på honom. Så detta är ju inte längre någon ungdom, men alltså hon blir 37 år gammal och egentligen är hans tid över i elitidrott. Men han är ändå här och han möter en ruggig bäste svensk. Ja. Introducing first, the fighter standing in the blue corner, representing Valentino Boxing Camp, wearing camouflage trunks. This fighter weighed in at 103 kilos. He holds a professional record of 67 wins, including 30 wins by knockout, with 13 losses and 2 draws. From Sweden, the WMC Muay Thai Super Heavyweight World Champion and the 2003 K1 Netherlands of Elimination Tournament.
Jorgen the Viking Boom! Vilken jubel! Vilket jubel! Ja. Den sista vikingen. Representing Buffalo, wearing black trunks, this man weighed in at 117 kilos. He holds a professional record of 44 wins, including 28 wins by knockout, with 5 losses and 2 draws. From South Africa, the former IBF heavyweight champion and the 2004 K-1 World Grand Prix third place finalist, the White Buffalo, François Bouffa! Aj, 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 det är laddat. Där får ni upp Bouffas skylt. 114 kilo mot Kruts 103. Oj, 1,91 lång. Ja. Krut är 188 tror jag. Det är stort sett samma, det gör ingen skillnad. Nej. Det är inte där det ligger. Det är möjligtvis i kilorna. Ja. Man ska ta en sak man kan komma ihåg med Bouffa. Han är någonting så märkligt som en negativ statistiker på längd- och räckviddssidan. Han har faktiskt kortare räckvidd än han har lång, ja, han vilket har... nästan inga människor har. Men den här mannen har relativt korta armar alltså. Ja. Vi ser här nu vad Jörgen har lagt upp för taktik där. Jag tror att kommer nog ligga och sparka mycket över armarna så att han stoppar boxningen för honom. Och där är en riktigt bra Jörgen. Upp emellan gärdet, ja, med den ena sparken efter den andra och har Bouffa konfunderad över det i varje fall. Det där tar bort udden från boxningen, de här sparkarna. Ja, kommer armen svullna upp här på Bouffa säkerligen. Vad han drager nu, 8-9 ja, stycken. Ja. Börjar Bouffa fundera på om det kommer någonting, ja, från andra sidan. Han är kall Bouffa, han går och väntar på de här. Ja. Upp med händerna, Jörgen, ja, skriker örnan. Ja, det är nog bäst det, för här, ja, kan det... Oj, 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 vilken spark. Han har helt dominerat upptakten, ja, på ronden med dessa sparkar. Helt respektlös. Han sätter alltså vänstersparken rätt in i mellangärdet på honom. Oj, där var nära. Och så skulle jag säga att han sätter högersparken ner mot knät på Bouffa, men då kom istället en som... Bouffa kunde fånga in och det drog han ögon påpassligt från François Bouffa. Vet inte på grund. Där såg man hans slagstyrka alltså. Det... Där, oj, där satt han ett fint ner mellan gärdet. Och återigen mycket påpassligt. Han läser Bouffa rätt bra. Ja. Kolla Bouffas arm, den är nästan helt blå. Där, ja, kom den andra. Bouffa har fått äta sparkar som aldrig förr. Jag tror, kolla på hans arm, den är alldeles blå och svullen. Röd. Han redan? Ja. Han har gått 2 minuter här på första ronden. Det blir nog hårt för det här. Jag tror att det kommer in... Han är på väg in, men han är inte där, Bouffa. Det fattas fortfarande... Ser ja, egentligen ett helt steg. Ja. Jag ser insidan på vänsterarmen på Bouffa är också helt röd och blå. Där jag gör. Hittills har Jörgen utfört en helt perfekt taktisk match. Ja, det är ju inget snack, han har ju ägt. Ja. Han har ägt hela ronden. Ja. Där, ja. Han straffar Bouffa. Ja, han gör det. Han har ju varit en rond totalt dominerad av sparkarna och det har varit Kruts absoluta forte. Bouffa såg lite småroad ut i början, men det där leendet har försvunnit. Ja, det har det. Men ja, du ser. Här kommer han, men å andra sidan så är han uppknuten ganska snabbt. Innan han fick en riktigt bra rond, Jörgen. Lysande. Ja, lysande. Vilken fight. Han har publiken med sig. Och här ser vi nu några, ja, exempel på... Ja, nu fångar de just in det då.
Han bryter ner honom. Där kom den. Ja. Han är fin nu. Ja. Precis hur han ska göra den här kampen. Att vända upp honom och så iväg med knä i magen på honom. Där gör han samma sak igen nu. Den här rasande, grant tatuerade får vi säga. Det är maffiga tatueringar faktiskt som han kör med. Vår tungviktskung. Okej. Signalen har gått till att tömma ringen på sekunder. Och sekunderna i den sydafrikanska hörnan är långsam. Han får en spark på vägen ut. Det är bra. Ja, han är riktigt showman. Ja, det är han. Jörgen öppnar direkt här, stenhårt. Nej, jag snurrar upp. Och drar honom med sig. Ja. Han är så koncentrerad, fokuserad på uppgiften till 100%. Vad man bör tänka på det är att han inte tappar garden mot båtar, för då... Nej, inte hamna i närkampssituationer, för då kommer han att få problem. Ja. Men han har inte varit i närheten av hamna någon sån. Båtar har svårt att få iväg någonting, va? För att han hela tiden måste ju gardera sig för Jörgen sparkar. Han får tillbaka garvet igen, men... Krut som ju har en rekordlista som är kilometerlång när man börjar plocka ut allt på nätet där bara vissnar av resultat och titlar. Har ju dock gett sig på en proffsmatch på Åland när han plockar hem en seger. Var det väl Paulus galer förmodligen? Ja. Ja, han får applåder. Ja. Välförtjänta applåder. Mycket, mycket bra jobb. Ja. Det är kommannen som kommer fram igen. Den båten har ingenting att komma med faktiskt. Det brukar ju vara så när fighters börjar skratta och vifta och sådär. Då egentligen så har de problem med någonting någonstans eller något sånt där. Då brukar man köra lite så. Nu ska vi då påminna om den förra fighten. Ja. Det går och lullar in. Nej, är det. Ja, den är minnet. Ja. Och håll upp händerna, Jörgen. Precis. Gör det du gör. För jag menar, det här är bomsäkert. Ja. Så fort det blir närknapp, knyt upp på honom. Håll långt avstånd, så plockar du hem där. Titta på båtar slår. Ja. Ja. Han kommer inte att tycka detta är roligt imorgon. Nej. Hans brallor håller på att kana ner lite grann under den där lilla fina kulan han har skaffat sig. På gränsen till ett lustigt utan att säga, men just då så fick båten nästan det bästa utdelningen han har haft hittills i matchen när han lyckades placera det vänster öga. Han neutraliserar honom totalt alltså i närkampen. Oj. Kolla hans slår. Ja. Drar han omkull honom just om gången går. Han kommer ett leende. Ja, det är bra. Ja. Riktigt tunt. Och det är ju klockan. Ja. Ja, det är härligt att se två sådana här fighter. Han ser så glad ut på att vara här och fighta. Ja, det är klart. Han har ju fått en... Efter att proffsboxningskarriären var slut för honom så har han ju fått en andra karriär på det här viset. Med den showmanship han har så är han ju... Så går han ju faktiskt hem. Absolut. Ja, det är en riktig stjärna. Jörgen ser pigg ut fortfarande. Han har hållit ett högt tempo. Ja. Ja, han har nog inga problem med att fixa detta i avslutningsronden. Det kan ju bli extra rond, men det finns ingenting som pekar på det. Nej. Båtar måste ju komma med knockout eller dominera totalt här i... Fullständigt. Ja, Seconds out. This is the last and final round. Och så
som man säger. Det är inte slut förrän gånggången ringer. De samlar ihop honom där borta i ringarna rätt bra, men de glömde att dra upp brallorna. Ja. De hälsar på varandra här sportsligt. Tredje och potentiellt sista ronden. Och som det nu ser ut, högst sannolikt sista ronden. Ja, nu kommer båten lite här. Han tagit sig in på honom ett par gånger faktiskt. Det är smart, Jörgen. Du vet, när de går ur... Oj, nu har jag kommit tempot här. Ja, det var en bra tempoväxling där av Jörgen. Nödvändig faktiskt. Jörgen höll upp händerna, även fast domaren går emellan. Och det är jäkligt bra alltså. Jag kan inte få någon tjusning. Ja, så han inte går på någon sån skit, nej. Båta jobbar rätt envetet i Kruts kropp, men han är så vältränad att det är förmodligen galen taktik. Han skulle gå på huvudet om han ändå kommer in på honom. Sen de här kroppsslagarna kommer med, han står alldeles för nära båtarna. Han får ingen utväxling i slagen. Prövar han en höger upp mot huvudet och så får Marcus lita i dem lite granna. Oj, där ser han på att svepa honom där. Det var nära. Ja, mycket bättre ronda av båten. Ja. Men, Jörgen ser lite tröttare ut här, men han har ju hållit ett högt tempo. Jörgen tittar mot ringhörnan. Han kollar att han har koll. Han andas tungt, men han... tycker han låter båten komma in lite för mycket i matchen. Båten kommer ju till skott. Ja. Och där fick han inte det knät med sig som han hade tänkt sig. Båten går och måttar upp här. Ja, han gör det. Han är på G faktiskt. Han har en minut på sig, sydafrikanen, att kapitalt vända på steken. Han har ju tagit ronden så här långt. Ja. Ingen snack om det, men... Oj, nu kommer Jörgen. Håll upp händerna, Jörgen. Där nu svepte han honom. Ja, det är en hårda pix. Ja, nu börjar han få ont på det, tror jag. Oj, oj, oj. Ja, så drog han upp en vänster. Ja. Uppercut fast en domaren sagt stopp. Ja. 20 sekunder här. Ja, det fixar. Håll ihop nu, Jörgen. Det fixar Krut. Ja. Där grävde han in en bra höger i kroppen på Krut. Han har pressen på honom. Nu har man fått lika ljudet. De har gjort sitt. Svetten lackar om Jörgen Krut. Och Jörgen är så happy, så happy. Vilken match. Vilken match han gjorde. Ja, det är ju underhållning. Det är fint alltså. Fantastiskt. Båta går det. Här har vi nu några repriser. Ser ni att det är ett prov på den låga sparken. Och hur han stoppar upp honom effektivt när han ska gå in för att dra. Och det är Krut som vi har valt att visa i repriserna, men där får ni också ett exempel på vad båtar kan uträtta när han kommer in. Och red Krut bra med den höger. Ja, det har ju kallats för den största kampsportfight som har ägt rum i Sverige i namnstarka figurer, men ja, det tycker jag man ska ta lite lätt på ändå. Ja, men i varje fall, ja, men det är nog en av de större, om ja, det man säger det, så. Det är om man det, inte... det är ingen tvekan om. Men det är att dra lite för stora växlar på en trots allt gammal man. All three judges score this contest 3-0 for the winner. Reynolds. Unanimous decision from Sweden. Och han får applåder även ifrån Båta givetvis. Claro.
så får han med sig pokalen och kan ta emot publikens hyllningar. Och det är ju en snygg, snygg seger. Mycket vass jobbat av Jörgen Krut, och nu ska alla vara med på fotot givetvis. We are the superlative. Ja, och så han själv då, ensam med denna buckla. Och båten har vinkat till publiken och fått tillbaka härliga applåder. Och vi vill ha en intervju med segraren. Nu kan vi få ner Jörgen hit. Först ska han tacka sin publik. Okidoki. Nu kommer skylten in igen och ni ser vad det bär hem. Fram mot Rickard Nordstrand och Magnus. Vilken fight, Jörgen! Du malde fullkomligt ner honom. Ja, det är skönt. Det blev en liten revansch från förra året när jag var sjuk. Så att, det kändes bra. Jag körde väldigt... jag hade lagt upp det väldigt mycket på sparka på ben och armar. Ja, det syndes att vilken din taktik var. Du öppnade stenhårt där från första sekund och det, ja, det gav resultat. Ja, det gjorde det verkligen. Ja. Tack så mycket, Jörgen. Grattis. Ta intervjuren där borta. De andra fighterna kommer. Okej. Mr. Botta, what do you think about the fight? You know, I gotta give him a lot of credit to him because he kicked much better than I thought he would kick. I mean, he kept hammering my legs, and it was hard for me to get in, you know? Yeah, I saw in the beginning of the fight, he started to kick on your arms. What did you have any effect? Yeah, you know, he did hit my arms. I never show pain as a Buffalo. But I did have an effect on my arm when I came back the first round. I told my trainer, I said, he's kicking you crap in my arms. So I tried to move more. And then he started controlling my legs. But it's a